Så nu inför vi krav på smittskyddsåtgärder för långväga kollektivtrafik med buss och med tåg. Vi föreslår en ändring i begränsningsförordningen att den som bedriver eller organiserar fjärrtrafik med buss eller tåg ska se till att antalet passagerare inte vid något tillfälle överstiger hälften av fordonets sittplatser vid resor som överstiger 15 mil. Och det innebär som jag sa tidigare att den lokala kollektivtrafiken inte omfattas av de nya reglerna eftersom där handlade det handlar i huvudsak om resor under kort tid. Och de här bestämmelserna de föreslås gälla från och med den 14 februari 2021 till och med den 31 maj. Och bestämmelsen föreslås inte gälla retroaktivt. Det vill säga att den som har bokat en plats före i kraftträdandet ska få åka som planerat trots att beläggningen är högre. Från i kraftträdandet så får dock inte den ansvariga trafikutövaren boka ett fordon eller en järnvägsvagn till mer än hälften av platserna. Och det är Länsstyrelsen som kommer att utöva tillsyn över att bestämmelsen följs och Länsstyrelsen kan då förelägga den som bedriver eller ansvarar för verksamheten att till exempel vidta en viss smittskyddsåtgärd. Och bryter man mot föreskrifterna ja då riskerar man vite eller faktiskt nedstängning av verksamheten.